Ett godståg dundrar ner för rälsen, rakt mot 5 personer som sitter fast på spåret. Det finns en spak som växlar över tåget till ett angränsande spår där en ensam person som också sitter fast befinner sig. Drar du i spaken byter tåget riktning. Du väljer då att döda den ensamma arbetaren för att rädda de 5. Om du inte gör någonting alls dör de 5 andra. Drar du i spaken? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Världen befinner sig nu i en extremt trängd situation med en global pandemi på ena sidan och en kollapsande världsekonomi på den andra. Vilka är valen vi nu står inför? Vad riskerar deras konsekvenser att bli? Och hur ser den världsekonomiska situationen egentligen ut? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så är jag tacksam om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Varje video som jag producerar tar ungefär 3 hela arbetsdagar att göra, varenda vecka, och denna produktionsnivå vore helt omöjlig utan ert generösa stöd. Stort tack till er som bidrar. Glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det, och se till att klicka på klockikonen så att du eventuellt får notiser när jag släpper nytt material, vilket jag gör med matematisk precision varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om etik, ekonomi och eskatologi. Häng med! Det etiska dilemmat med tåget kallas ibland spårvagnsproblemet och formulerades 1967 av filosofiprofessorn Philippa Foot. Dilemmat tvingar deltagaren att göra ett val när inga bra val finns och används för att studera moralfilosofiska ställningstaganden. De flesta väljer att offra den enskilde personen för att rädda de 5, vilket uttrycker ett utilitaristiskt förhållningssätt till tillvaron, där principen att maximera positiva konsekvenser rättfärdigar att döma andra till döden. Detta är på inget sätt oproblematiskt. I seriealbumet Watchmen väljer superhjälten Ozymandias att egenmäktigt döda hela New Yorks befolkning för att stoppa ett hotande kärnvapenkrig. Han gör detta genom att skapa en artificiell extern fiende som leder till att alla interna mänskliga konflikter avblåses. För utilitaristen helgar målet medlen. Ozymandias kompromisslösa rival Rorschach är inte utilitarist utan företräder sanningsidealet. Han åtar sig att avslöja den lögn den plötsliga freden är byggd på, trots att detta riskerar att utlösa ett kärnvapenkrig, med orden “Kompromissa aldrig, inte ens inför Armageddon”. Den nihilistiska halvguden Dr. Manhattan upplöser som konsekvens Rorschach som en sista logisk utilitaristisk gest mot mänskligheten. Var det rätt eller fel av Ozymandias att offra miljontals oskyldiga människor i New York under föresatsen att rädda världen från ett krig med ändå mer katastrofala konsekvenser? Var det rätt eller fel av Rorschach att framhärda i att säga sanningen även om den kostar människoliv? Var det rätt eller fel av Dr. Manhattan att offra Rorschachs liv för att upprätthålla Ozymandias lögn om lögnen räddar liv? Pausa videon och diskutera i grupp. Coronapandemin kan sägas just nu ställa världens ledare inför en motsvarande typ av val. Om åtgärder inte tas riskerar många människor att dö på grund av viruset. Men åtgärderna som tas skadar världsekonomin och kommer sannolikt att döda ändå fler människor. Myndigheterna måste även vara återhållsamma med hur man kommunicerar och hur mycket av den egentliga strategin man avslöjar för folket för att undvika panik, kaos och fler dödsfall. Valet kompliceras ytterligare av att lidandet inte går att kvantifiera och av att utgången för båda alternativen är okänd.
För att parafrasera spårvagnsproblemet är det som att båda spåren leder in i varsin tunnel där ett okänt antal personer sitter fast. Vore det rimligt att inte göra något och riskera hundratusentals människors död på grund av viruset under förhoppningen att detta räddar miljoner från att dö i sviterna av en depression? Eller bör samhället agera med kraft för att försöka rädda de som kan skyddas från pandemin under förhoppningen att konsekvenserna av ekonomisk kollaps inte blir så allvarliga? Att uppställa ett val mellan människoliv och ekonomi uppfattas lätt som cyniskt, men illustrerar bara den subjektiva svårigheten i att tolka abstrakta värdeideal. I söndagens Agenda försvarade Kerstin Hessius, VD för den tredje AP-fonden, ekonomins betydelse. Egentligen så är vi på väg in i en katastrof som vi vet att vi är på väg in, när vi försöker undvika en katastrof som vi möjligen kommer få. Det är väldigt viktigt. Och du pratar om ekonomin som den faktiska katastrofen? Ja, medan corona är en möjlig katastrof. Hessius insats är retoriskt vallhänt men korrekt när hon försöker förklara för SVT:s Anna Hedenmo att begreppet ekonomi inte är begränsat till näringslivsfrågor utan är en beskrivning av den mänskliga civilisationens samlade gärningar och livsförutsättningar. Som drabbar ekonomin hårt? Nej, inte ekonomin, människor. Det handlar bara om människor, ingenting annat. Det handlar om vår välfärd, det handlar om våra människor. Det här är människor, allting... Men det är näringslivet som berör människor. Nej. Jo, men jag förstår vad du menar. Men bara för att göra det tydligt här vad du sa i din debattartikel. Ja. Det var ju att det är att när företag inte fungerar så stannar Sverige och det drabbar människor. Hedenmo uttrycker i detta klipp en instrumentell och reduktionistisk bild av ekonomins roll i den mänskliga civilisationen, där ekonomin särskiljs från resten av samhället som en företagens och pengarnas värld befolkad av lömska kapitalister och urdusa egenintressen. The illusion has become real, and the more real it becomes, the more desperate they want it. Capitalism at its finest. Men ekonomin är i första hand ett socialt begrepp som omfattar mänsklighetens sammantagna resurshantering. Hur resurser utnyttjas, hanteras och förädlas reglerar allt från tillgången på rent vatten till välfärdssystemen. När ekonomin skadas är det inte ett särintresse som drabbas, utan allt mänskligt liv och hela vår civilisation. Ingen vet vad konsekvenserna av den nu nedstängda världsekonomin blir. Men för att kunna välja hur spårvagnsproblemet spak ska ställas måste vi försöka skapa oss en så realistisk bild som möjligt av vad som döljer sig i endera tunnel. Och i den tunnel där ekonomin offras står sannolikt två begrepp nära till hands. I sviterna av första världskriget överlevde stora delar av Europa på spannmål som importerades från USA. Som följd steg värdet på spannmål, vilket ledde till att de amerikanska bönderna belånade sig och köpte mer odlingsmark för att möta efterfrågan. Som konsekvens steg markvärdet så mycket att även de länder som importerade amerikanernas spannmål började investera i den amerikanska explosiva ekonomiska utvecklingen. Detta ledde till en omfattande övervärdering av hela den amerikanska marknaden, som ibland kallas “the roaring 20s”. Men när Europas efterfrågan på spannmål började avta stod de amerikanska bönderna plötsligt med enorma överskott och spannmålspriset började falla. Konsekvenserna blev ödesdigra och allt fler började sälja av sina fallande aktieinnehav med konsekvensen att hela aktiemarknaden kollapsade. Men detta var bara början av depressionen. De skuldsatta bönderna kunde nu varken få mer kredit eller betala tillbaka sina lån, vilket drabbade bankerna. Detta ledde till misstro bland vanligt folk som snabbt försökte ta ut alla sina besparingar. Detta ruinerade i sin tur många banker helt, vilket i sin tur spred en nationell finansiell panik som försatte 744 banker i konkurs på mindre än 10 månader.
Även välskötta, produktiva företag drabbades när de inte längre kunde få kredit och folk paniksålde deras aktier. Krisen var nu systemisk, och hela det ekonomiska systemet rasade samman med massarbetslöshet och utbredd fattigdom som resultat. Den kris vi idag ser saknar historiskt motstycke, eftersom den är global och delvis drivs av en ganska farlig smitta. Till skillnad från depressionens fallande efterfrågan på spannmål står vi nu inför en fallande efterfrågan på nästan allting, eftersom världens befolkning i stor utsträckning har beordrats att hålla sig hemma. Resultatet av den korta tid ekonomin redan varit nedstängd är extremt oroväckande och långt mycket värre än de prognoser som gjorts. De katastrofala siffror som Kina nu redovisar ger en fingervisning om vad resten av världen inom kort står inför. Industriproduktionen har fallit med 13,5%. Handeln har förlorat mer än 20% av sin omsättning och investeringarna i fasta tillgångar, vilket bland annat mäter infrastrukturella satsningar, har fallit med hårresande 24,5% bara under det första kvartalet 2020. Både Goldman Sachs och Morgan Stanley redovisar ständigt nedjusterade prognoser för den amerikanska bruttonationalprodukten och spår i nuläget att ungefär 1/3 av hela den amerikanska produktionen utplånats sedan pandemins utbrott. Ledande svenska ekonomer uttrycker akut oro över den svenska ekonomins hastiga förfall och varnar att bortemot 1,5 miljoner arbeten riskerar att försvinna. Jag medverkade själv nyligen i en direktsänd paneldiskussion om krisens påverkan på näringslivet tillsammans med bland andra nationalekonomiprofessorn Magnus Henriksson. Henriksson framhöll aktivt och upprepade gånger att ungefär hälften av alla svenska verksamheter kräver kontakt mellan människor och att majoriteten av dessa nu är i ekonomiskt fritt fall. Detta kan resultera i bortemot 100 000 företagskonkurser redan nu i vår, en situation Sverige tidigare aldrig skådat. I sammanhanget bör noteras att det saknas juridisk kapacitet för att ens administrera denna typ av masskonkurser. Om flera tiotusentals företag gör konkurs varje månad och ungefär samtidigt skulle det ta decennier att ens handlägga dessa konkursärenden. Lastbilstillverkaren Volvo har permitterat 20 000 anställda. Volvo Cars permitterar 25 000 anställda. Hotellkedjan Nordic Choice varslar 7500 medarbetare i hela Norden. Scandic varslar 2000. Hundratals restauranger har redan sagt upp eller permitterat sin personal. Läget är på allvar kritiskt och det blir allvarligare för varje sekund. Somliga ivrar på att människor måste konsumera normalt, men under ansvar, och till exempel börja äta ute på restauranger igen. Detta kan man förstås göra för att det är trevligt, men det kommer inte att lösa Sveriges ekonomiska problem. Sverige är en exportberoende industrination och vi kan inte fika oss ur en global ekonomisk härdsmälta. Som svar på krisen ropar istället nu allt fler på stödpaket för att rädda företagen. Men ursäkta en gammal bolagsman, hur kan ett helt land rädda sig självt genom stödpaket? Pengar existerar endast som en abstrakt representation av produktivt värde. Och om ingenting produceras och konsumeras så finns det inga pengar. Vad de västerländska ekonomierna tenderar att göra i normala lågkonjunkturer är att stimulera ekonomin. Detta gör man genom att öka mängden pengar i cirkulation, huvudsakligen på två olika sätt. 1. Genom att sänka räntan, vilket gör det mer lönsamt att låna pengar och stimulera kreditflödena, och 2. Genom att skapa mer pengar. Förr tryckte man dem, men nu skapas de digitalt i en process som kallas kvantitativa lättnader. Båda dessa metoder är redan i stort sett uttömda. Eftersom räntorna sedan finanskrisen 2008 legat nära eller till och med under noll, och eftersom skapandet av de pengar som krävs för att bära upp en global ekonomisk kris oundvikligen leder till hyperinflation. Det spelar ingen roll om hela Sveriges befolkning får en hel årslön i stöd. Om resultatet är att en kopp kaffe därefter kommer att kosta 200 000 kronor att köpa. You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee.
Kortfattat kan man säga att hyperinflation är resultatet av att människor förlorar förtroendet för en valuta. Detta sker exempelvis om ett land skapar för mycket nya pengar, så att landets lånegivare begär att få tillbaka sitt utlånade kapital innan det förlorar för mycket i värde. Om detta sker börjar valutan att falla på den internationella valutamarknaden, med konsekvensen att köpkraften sjunker. Landet måste då trycka upp ändå mer valuta och den onda cirkeln fördjupas. Inhemska företag börjar höja sina egna priser snabbare och snabbare för att kompensera för att alla andra kostnader skenar. Denna typ av utveckling har tidigare drabbat både Zimbabwe och Venezuela, som valde att just trycka pengar för att kunna betala sina skuldamorteringar till andra länder. I mars 2008 hände något som ansågs vara omöjligt. Investmentbanken Bear Stearns kollapsade på grund av spekulationer i vad som visade sig vara dålig kredit. Only that in the entire history of Wall Street, no investment bank has ever failed unless caught in criminal activities. So, yes, I stand by my Bear Stearns optimism. Mr. Miller, I'm sorry, quick question. From the time you guys started talking, Bear Stearns stock has fallen more than 38%. Would you still buy more? Yeah, sure. Of course I'd buy more. Why not? Boom! Kort därefter kollapsade även investmentbanken Lehman Brothers över en natt, med 5000 uppsagda bara i London. It's very mysterious. People just walk around not sure what's happening. Some people are wrapping up all their belongings. Some people are spending all their credit on their canteen cards. Dominobrickorna i skuldspelet, som kom att kallas the subprime crisis, började falla, och ingen ville sitta med Svarte Petter. Investmentbankerna försökte i allt högre hastighet att sälja sina värdelösa skuldinnehav, med en störtdykande marknad som följd. På grund av detta valde Amerikas centralbank, the Federal Reserve, att femdubbla sin balansräkning genom att skapa just nya pengar. Dessa nya pengar användes för att finansiera the Troubled Asset Relief Program, i folkmun kallat TARP, vilket i korthet gick ut på att staten absorberade alla de dåliga fastighetslån som inte längre kunde betalas av sina låntagare. Det vansinniga är att det funkade. I can't believe that worked. Ingen nämnbar inflation uppstod. Räntorna sänktes till negativa tal och överöste marknaden med artificiellt billig kredit, och efter en kort hjärtpalpitation kunde skuldsättningspartyt fortsätta. Förutom att den samlade västerländska skulden mångfaldigades och att skuldtaket, alltså gränsen för hur mycket den amerikanska staten får lov att låna, har fortsatt att höjas år efter år. Den amerikanska statsskulden ligger just nu på 23 biljoner dollar, alltså 23 000 miljarder, och växer i nuläget med över 1000 miljarder dollar per år, enbart i räntekostnader. Och det är väldigt mycket pengar. Begreppet stagflation är en sammanslagning av begreppen stagnation och inflation och beskriver en ekonomi som har både skenande arbetslöshet och hyperinflation. Stagflation betyder inte att din lokala champagnebar stänger ner eller att minglen i Almedalen ställs in. Eller det betyder det också i och för sig, men framför allt betyder det massfattigdom, massarbetslöshet och akut brist på helt vardagliga varor. Det betyder soppkök och ransonering. Det här låter helt overkligt och fullständigt främmande för de flesta av oss, men ransoneringskort tillämpades i Sverige senast under andra världskriget när det var brist på varor som till exempel kaffe, mjöl och kakao. I USA tillämpades ransonering av bensin under 1970-talets oljekris. Allt detta låter orealistiskt, ja rent utav omöjligt, tills det omöjliga plötsligt bara händer över en natt. Only that in the entire history of Wall Street, no investment bank has ever failed. Det är osannolikt att de som lånat pengar till USA kommer att acceptera att man 5- eller 10-dubblar centralbankens balansräkning en gång till över en natt. Det är osannolikt att man kan trycka ner räntorna ändå mer för att få igång ytterligare artificiella kreditflöden. Och det är osannolikt att pandemin blåser över i ett nafs. All produktion står nu stilla. Världsekonomin är i fritt fall. Och tåget
är på väg att köra över många av oss, oavsett i vilken riktning spaken nu dras. I wish none of this had happened. So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All you have to decide is what to do with the time that is given to you. Är ni deprimerade än? Jag vägrar att avsluta på ett så pessimistiskt vis. Turbulenta, ja rent av kaotiska tider som dessa innebär även att helt nya möjligheter uppstår. Just nu så vet vi inte vilka dessa möjligheter är, men du kan kolla in min tidigare video om pandemins ekonomi här ovanför, där jag ger några historiska exempel på positiva konsekvenser av stora samhällsförändringar. Jag vill också passa på att påminna dig som är intresserad av att lära dig om entreprenörskap i en utmanande tid att skicka ett mail till mig med ämnesraden excent till henrik@henrikjonsson.com. Jag är inte klar med det här projektet ännu, men jag håller på att utveckla en form av skola för dig som är eller som vill bli entreprenör och kommer att kontakta alla som anmält intresse längre fram i år. Uppskattade du den här videon? Dela den i så fall gärna med dina vänner, och varför inte prenumerera på min kanal när du ändå är igång. Har du egna erfarenheter av lågkonjunktur eller av hårda tider? Dela gärna med dig av dina erfarenheter i så fall i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag ger aldrig upp. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.